Man måste börja med föräldrarna, man måste börja med ledarna. Jag tror alltså föräldrar måste sätta press på klubbarna att visa upp. Så här jobbar vi med de här frågorna. Patrik Sjöberg råkade själv ut i sexuella övergrepp i ungdomen av mannen som tränade honom till stor framgång i höjdhopparvärlden. Han tycker att den vuxna idrottsvärlden svek då, liksom nu. Det blir upp till barnen att reagera. Jag tänker att det handlar om att man inte känner att man är trygg i situationen. Att man upplever att en vuxen kanske är för närgången eller ställer orimliga krav eller lovar för mycket guld och gröna skogar. Och att man då ska ha lärt sig att den här kanske en varningsklocka ska ringa. Enligt Anders Wahlström ska föräldrar ställa frågor och leta efter avvikande beteende. Riksidrottsförbundet uppmanar alla klubbar till att ha en krisplan och ledaren ska ta timeout tills utredningen är klar. Kommer man fram till att det är ett brott ska man polisanmäla. Men få tror att ens egna förening kommer att drabbas och alla kanske inte lyssnar på barnen. I den bästa världen så får du ju en ledare som är klok och har ett stort öra att lyssna på dig och ta det du säger på allvar. Och jag hoppas ju att det är dit att de ledarna finns i de flesta av våra idrottsföreningar. Den risk jag ser det är att de ledarna kanske i större utsträckning medvetet eller omedvetet väljer att lyssna till den andra vuxna då, och mer skyddar dem av kollegiala skäl eller annat. Riksidrottsförbundet rekommenderar klubbarna att ta ut registerutdrag på idrottsledare. Men skyddet är ändå för klent enligt Patrik Sjöberg. Händer detta i skolan så har vi alla myndigheter inblandade, men idrotten väljer gång på gång att blunda för problemen. De tycker det är jobbigt. Många jobbar då ideellt och tycker att herregud, ska jag vara med i någon sån här utredning? Det kommer ju ta så mycket tid. Då ska man inte jobba med barn.